Man försöker vara med barnen och stötta dem hela tiden. Och vara där framförallt. Det tycker jag är jätteviktigt. Man är där barnen är. Sitter de och spelar på golvet. Då får man försöka vara där. Och så får man resa sig upp och så får man gå runt och göra lite annat. Med oberäkneliga men väldigt roliga att jobba med. För det kan hända vad som helst. Visst, det kan vara jobbiga dagar, men man har det jättebra på jobbet. Man har roligt, bra kollegor. I slutändan så är det det viktigaste.